Hej och välkommen till Insight Cosmetics Group. Jag heter Hanna Jonsson och är lärare för Perron Rigaud i Sverige. Och jag ska nu leda er igenom den här virtuella trade-showen och vi ska titta på vaxning för känslig hy. Och vi kommer här att gå igenom de nya produkterna och vaxet för känslig hy. Då ska vi kika på hur vi använder våra produkter för känslig hy. Och vi kommer idag vaxa armhålor. Och det första vi gör är ju såklart att skydda kundens kläder från vax eller från produkter. Och sedan så kommer vi kika på i vilken riktning växer håren. Och det är väldigt noga att vi kikar på det både innan och under tiden, just att vi ska se att vi applicerar vaxet åt rätt håll. Och här som ni ser så växer håret lite uppåt. Vi kommer applicera 2 gånger just för att vi ska få bort alla stråna. Så vi kommer applicera medhårs och dra mothårs när vi vaxar. Och det första nu vi kommer göra det är att använda Sensitive Skin Lotion. Och Sensitive Skin Lotion är en rengörande produkt som vi använder både innan och efter behandling. Vi rengör huden för att verkligen få bort alla oljerester, alla deo, så att vi inte har någonting kvar på huden utan att den är helt ren för att kunna applicera vax. Och denna lotion innehåller allantoin som är reparerande och lugnande och även cefalin som är ett ämne från vete som är väldigt helande för huden. Efter det så använder vi Sensitive Skin Oil. Och Sensitive Skin Oil tar vi bara en liten droppe av. Och det här blir som en skyddande barriär för huden. Så vi applicerar den för att skydda huden under vaxningen. Denna innehåller arnika som har en lugnande och reparerande effekt. Så här kan man gärna applicera den även mot hår just för att lyfta håren lite inför vaxningen så att man kommer få med dem fint med vaxet. Så var noga att verkligen smörja in ordentligt, endast en liten droppe, för har man för mycket olja så kommer istället huden bli alldeles för blank och då går det inte att applicera vaxet, så en liten droppe. Och här kollar vi återigen hur växer håret, hur den växer uppåt och vi kommer applicera medhårs. Nu kommer vi använda oss av vaxet kristallin, det är ett hårdvax som stelnar som vi drar bort det sedan. Det är väldigt flytande, har en härlig lätt textur att jobba med. Och kristallin är ett hypoallergent vax så det kan användas på alla hudtyper men speciellt anpassat då för känslig hy. Det är ett syntetiskt vax som innehåller elastomer och mikrokristalliner som gör det väldigt elastiskt. Vi fixerar huden och applicerar med hårs. Gör en liten kant så att vi lätt kan få upp vaxet sen när det stelnat. Detta är ett vax som stelnar väldigt fort. Det har kort torktid, vilket gör att man kan arbeta väldigt snabbt och enkelt med detta vaxet. Man kan känna lite lätt på det så att man verkligen känner att det har stelnat. Och dra upp en liten kant. Fixera huden. Och sedan kan man gärna dra i sektioner just för att man ska följa med längs med huden och inte dra uppåt. För drar man uppåt så kan man åsamka blåmärken så längs med huden och gärna i sektioner så du kan följa med handen och fixera huden under tiden. Och här ser ni hur bra vi har fått med stråna. Vi kommer ändå applicera ytterligare en gång så att vi får med de allra sista också. Vaxet är väldigt lätt att jobba med också, att kunna ta bort lite rester som eventuellt har fastnat på huden. Då applicerar vi ytterligare en gång och likadant här, vi applicerar med hårs. Är det så att håren växer åt olika håll som det i många fall i armhålor gör, då kan du applicera åt ett annat håll med andra för att verkligen få med de sista. Och vi tar och applicerar ytterligare en liten gång så vi också kan lägga den här lilla kanten så att det är lättare att få upp vaxet. Och det är också viktigt att tänka på spatelteknik, att man håller spatlen upprätt och för vaxet med sig framför. Så låter vi det torka, känner på vaxet att vi verkligen har
fått det torrt och sedan kommer vi fixera och dra upp den lilla fliken, dra sektioner mot oss. Och så lägger vi handen över för att hålla lite tryck och det känns behagligt för kunden att dämpa lite efteråt för att lugna huden. Sedan så kommer vi återigen använda Sensitive Skin Lotion och nu använder den för att dra samman porerna så att det inte kommer in några bakterier utan vi sluter porerna efter behandlingen. Och Sensitive Skin Lotion är alltså sammandragande, den är lugnande, reparerande och helande för huden. Så rengör huden ordentligt. Och här efter så ser ni att det är en liten lätt rodnad på huden. Och nu kommer vi använda oss av Refreshing Gel som är super härlig och lugnande för huden om man får någon liten reaktion. Den innehåller honung som är lugnande och ger näring till huden och även vinblad som har en uppfriskande effekt. Så denna känns väldigt behaglig för kunderna. Den dämpar rodnad, dämpar om man har lite värmande hetta på huden. Så Refreshing Gel kommer vi använda. Gelbaserad. Man kan gärna applicera den på en bomullspads om man har lite rester kvar på huden också så är den väldigt lätt att få bort resterna med. Denna kan lätt masseras in ordentligt så att den kommer in i huden och kan ge så bra effekt som möjligt på det område som behöver lugnas lite. Och därmed så är behandlingen färdig när vi har smörjt in området ordentligt och kunden är färdig. Då har vi kikat på produkterna vi har fått för känslig hy och även tagit en liten kik på hur vi använder vårt hypoallergenikvax kristallin. Och har ni frågor eller funderingar så får ni jättegärna kontakta oss. Vi har vår hemsida easygroup.se där vi även har kundtjänst ni kan kontakta om ni vill ha inlogg, beställa produkter eller ha olika frågor. Vi har även vår Facebookgrupp Peron Rigaud Pro Team Sverige där ni kan ställa frågor eller ta kontakt med oss så ska vi svara så gott vi kan. Vi ger även lite tips och råd och idéer där. Vi har vår app som är Insight Cosmetics Group och så självklart vår YouTube-kanal där ni kan följa oss och kika på våra olika videos. Och det är Insight Cosmetics Group. Så har ni några frågor så hör jättegärna av er så ska vi försöka svara efter bästa förmåga. Och ha det så bra så länge så hoppas jag att vi hörs och ses framöver. Hej!